Vi ämne och konstaterar att det har varit ganska mycket snö på sista oh, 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 oh. tiden. I Moskva så rapporteras det om rekordsnöfall. till och med. Kolla här, en kille som hamnat ganska utanför skoterspåret. tänkte vi visa er. Så här på tisdagen. Ja, Vad är det för snödjup? Kolla. Där? Jag vet ju inte hur lång den här liraren är. Alltså han bara försvinner. Fantastiskt. <laughs> Han ser ju inte så lång ut. Nej, god morgon, Ulrika. Ja. Ett nytt ord för mig. Hyfsat nytt. Isdygn pratade de om Ja, och Nu kommer alla norrlänningar att fnysa åt oss. för att Det har man konstant. där ja, varje dag nästan. Ja, men, men att det sker i hela landet... Det är egentligen motsvarigheten till sommarens tropiska nätter så har vintern isdygn. Mm. Och det innebär att temperaturen inte når över 0,0 grader. Alltså det är minusgrader. Dygnet runt. och Det är särskilt kuststationerna i södra Sverige som är de här känsliga stationerna. Det är de som oftast har någon plusgrad, även fast det är vinter. Och nu tyder det på att det kommer infalla ett sånt Jag Ja, troligtvis isdygn. har vi just nu ett isdygn. Och det sker ju inte varje år. Det är några år då och då vi får det. Vi hade inget i fjol. 2016 hade vi tre stycken. Men det finns ju år där vi haft upp mot 25 isdygn. Alltså att då har det varit riktigt, riktigt kallt. Mm. Och Det finns en chans att vi har här nu. Det här är en, eh, från igår kväll, 19. till Jag har markerat där det är grader med svart färg. Man ser att det är inget svart som hotar svensk mark eh, det här dygnet. Det här temperaturdygnet. Men nästa temperaturdygn, alltså 19 till 19, då börjar det dyka upp lite mildare luft här som rör sig in mot västkusten. Så att imorgon är det ju kört. Imorgon blir det inget isdygn. Nej. Men så det, det kan röra sig dark. om en singular här? Inte ja, singular. ja precis. Det är Härligt att du säger att det inte är kött. <laughs> ja. <laughs> ja. Nej, precis. Och det är väldigt kallt, men sen kommer lite mildare väder imorgon. morgon. Eh, man får skruva upp elementen och var, mysa med en varm kaffekopp eller te. Och klä, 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 klä sig ordentligt. Ja, det är vinter, helt enkelt. <laughs> ja, men solen värmer ju lite grann nu. Lite i alla fall. <laughs> det är bra, det låter positivt. Tack, snälla. <laughs> Isdygn. Ja, ja, det låter ganska kallt. I för sig.